Jag har ju blivit opererad, så själva sövningen tycker jag är helt okej. Men jag vet fungen, min ena operation gick åt skogen, så att min tarm sprack. Och det var ganska fruktansvärt, men övrigt själva operationen och det tycker jag var väldigt, det gick ganska bra. Förut det var jag själva efterdyningarna som inte gick så bra. Mm.